Hej lille Hector, du verkar väldigt glad idag. Vart ska du ta vägen? Ska du till Toms målarverkstad? Vem ska du bli då? Jack-Jack från Superhjältarna. Det är fantastiskt. Vi ses på Toms målarverkstad. Hej Tom! Lille Hector är här för en förvandling. Han vill att du förvandlar honom till Jack-Jack från Superhjältarna. Tom säger att du behöver skyddsglasögon först. Nu är du klar för att bli ommålad, lille Hector. Det är ingen sol här inne, lille Tom. Och det där är inga skyddsglasögon. Vi behöver mycket röd färg till Jack-Jacks pyjamas. Du kommer se ut precis som Jack-Jack, en riktig superhjälte. Vad gör vi härnäst, Tom? Ja! Beige färg till Jack-Jacks ansikte. Vi behöver en pensel också. Du är nästan en superhjälte, lille Hector. Vad behöver vi mer? Lille Jack-Jacks hår. Det verkar som att det är en sak kvar. Du är en superhjälte! Använder du din förmåga att sväva i luften? Kanon! Vad är det, Tom? Är det till lille Hectors lasersyn? Wow! Lasersyn! Hej då mina vänner! Vi ses nästa gång! Mm.
Hej på er. Det där ser ut som en rolig lek. Vad är det som är fel, Katie? Får inte du vara med eftersom du inte har något svärd? Du kanske kan bli förvandlad på Toms målarverkstad istället. Dörren är stängd, men det lyser där inne. Ring på dörrklockan, Katie. Hej killar, vad tittar ni på? Star Wars. Häftigt. Men Katie är här från förvandling. Kan ni ta en paus från filmen? Tack! Det är en kanonbra idé att förvandla henne till en X-Wing, lille Tom. Först måste vi ta bort några saker. Okej, nu är vi redo att sätta igång. Du har rätt. Det är en svår målning. Vi använder vit och grå sprayfärg som grund. Och röd och gul färg till detaljerna. Nu går vi över till detaljerna. Ja då, vi kan börja lägga till häftiga tillbehör nu, lille Tom. Här är din pappa med delarna. En R2-D2-enhet och vingar. Hon är inte färdig än, lille Tom. Kan du hämta lite grå färg medan din pappa hämtar cockpiten? Nu målar vi hjulen. Och för att avsluta förvandlingen, en cockpit. Du ser fantastisk ut som en X-Wing från Star Wars, Katie. Tack så mycket, killar. Ni har gjort ett kanonbra jobb. Wow, titta på henne.
Det verkar som att Katie har fått killarnas uppmärksamhet nu. Tyler, dina fångar rymde medan du tittade på Katie. Snygg X-Wing-förvandling, eller hur? Jag slår vad om att du vill leka med Katie nu, inte sant? Bra. Ha det så roligt allihopa. Vi ses nästa gång. Hej Carrie, vad gör du för något idag? Ska du till Toms målarverkstad? Härligt. Vilken figur ska du bli? Greta Gris. Wow. Var är Tom? Åh, där är han. Vi åker in. Vad ska vi göra först? Spraymåla Carrie rosa. Okej. Perfekt. Vad gör vi nu då? Mer färg. Det ser kanonbra ut. Men vänta, var ska du ta vägen? Vad är det du målar? Åh, jag förstår. Ett leende. Och rosiga kinder. Precis som Greta Gris har. Wow, det där är perfekt. Du Carrie, titta på det här. Ska vi sätta den på ditt huvud? De där öronen ser kanonbra ut. Har du tryne också? Vad vill du mer ha? En knorr. Kan du göra en, Tom? Kanon. Bra idé, Tom. Vi använder ståltråd. Det enda problemet är att den inte har rätt färg. Har du en idé? Rosa sprayfärg. Perfekt. Det där ser precis ut som en knorr. Hoppsan. Carrie, du står på fel håll. Perfekt. Wow, du ser precis ut som Greta Gris. Ska vi åka och visa dina vänner? Hej då Tom, tack så mycket. Är du nöjd Carrie? Akta dig för den där lephölen. Åh nej, du är alldeles lerig Carrie. Hon är Greta Gris nu.
Ambulansen Amber är då på en utryckning. Titta vad fort hon kör. Vänta, hon ler. Är du på väg till Toms målarverkstad? Mm-hmm. Häftigt. Hej på dig Tom. Amber är här för en förvandling. Bra poäng Tom. Amber, vet du vad du vill bli förvandlad till? En vacker ko. Finns det överhuvudtaget något sådant? Okej, Amber. Följ med Tom till målarverkstaden. Du behöver få på dig skyddsglasögon först, Amber. Just det. Du måste stänga av dina lysen också. Okej, vi är redo att sätta igång. Vilken grundfärg ska du använda, Tom? K finns ju i alla möjliga färger. Bra idé. Börja med brunt och lägg till fler färger efterhand. Ja, du ser verkligen inte ut som en ambulans längre. Vad är den där till för? Ska du spruta en del av färgen på Amber? Det här är ingen vanlig förvandling. Är du redo, Amber? Det var en kanonbra idé. Nu behöver du hitta en hudliknande färg till Ambers mule. Dina hjul ser ut som klövar nu, Amber. Den är helt rätt. Och den där penseln har precis rätt storlek. Det verkar som att Amber kom att nysa. Kittlades det. Nu behövs inga fler penslar. Däremot några tillbehör. Vi kollar vad det finns inuti denna stora lådan först. Amber börjar verkligen se ut som en ko med dem där. Det ser bra ut. Men det är något som inte stämmer. Kor har inte skyddsglasögon. Du Tom, vad är det i sminklådan? Ögonfransar. Du har rätt Tom. Kor har verkligen vackra ögonfransar. Och du hade också rätt Amber. Kor är vackra. Tom, du har gjort ännu en fantastisk förvandling.
Du ska vara stolt över dig själv. Andre älskar också sin förvandling. Vi ses nästa gång allihopa. Hej Tom. Vad ska du göra med den där astronauthjälmen? Ska du förvandla raketen Rocket till Buzz Lightyear? Astronautlucken kommer verkligen att klä dig, Rocky. Vilken färg ska du börja med, Tom? Behöver du två grundfärger? Det är ovanligt. Självklart. Buzz Lightyear har en vit kropp, men ett lila huvud. Nu är det dags att måla ditt huvud lila, Rocky. Du ser lite yr ut, Rocky. Är du okej? Kanon! Då kan förvandlingen fortsätta. Ska den gröna färgen användas till detaljer på Rocky? Ja, då ska du nog använda en liten pensel. Hörde du det, Rocky? Tom säger att det här kan kittlas lite. Och nu till den allra kittligaste biten. Försök att hålla dig stilla, Rocky. Är det där hans kontrollpanel? Men det finns ju inga knappar. Aha, där är de. Det ser ut som att han nästan är färdig, Tom. Åh, just det. Han behöver ju vingar. Det tar ett tag att göra dem dock. Har du gjort några i förväg? Det var proffsigt. Häftigt. Tom säger att han har ytterligare en häftig sak till dig, Rocky. Är du okej där inne? Känns det lite konstigt? Ja, du låter lite konstig också. Okej, Rocky. Tom säger att det är dags för uppskjutning. Är du redo? 3, 2, 1. Uppskjutning! Vad är det som är fel? Varför rör du inte på dig? Det verkar som att Tom har glömt något. Just det, ja. Buzz Lightyear har ju en på- och av-knapp. Är du redo att försöka igen, Rocky? Okej. 3, 2, 1. Uppskjutning! Där åker han. Mot evigheten och bortom den. Kanonbra jobb som alltid, Tom. Åh, vad gulligt!
Lille Matt leker med en boll. Oh, bollen landade bland Toms blommor. Lille Matt har ingen att leka med, Tom. Det var snällt. Lille Matt, vill du att Tom målar om dig i sin målarverkstad? Följ med Tom då. Välkommen till Toms målarverkstad, Lille Matt. Kör upp på den snurrande plattformen så att Tom kan börja jobba med förvandlingen. Vilken figur ska du måla, Lille Matt, som Tom? Kanon! Du ska förvandla honom till Pinocchio. Sätt på dig ett par skyddsglasögon. Säkerheten framför allt. Vad håller Tom på med? Häftiga sprayfärger. Vilken ska du använda, Tom? Ska du använda en färg som ger en träeffekt så att Lille Matt ser ut som Pinocchio? Åh, vad roligt! Du ser ut som en träbil, Matt. Ska de vara till att måla Pinocchios shorts och t-shirt? Kanon! Men det är något som saknas. Just det! Penslar! Här kommer dina skor. Har inte Pinocchio en blå rosett på sin t-shirt? Det var bättre. Bara några få detaljer kvar nu. Den vita färgen måste vara till handskarna. Du har rätt, Tom. Han behöver en hatt också. Den där med fjädern ser perfekt ut för Pinocchio. Har du en speciell grej till? Vad är det? Åh, det är Pinocchios näsa. Ska du visa upp ditt nya utseende, Lille Matt? Lille Matt, Tom undrar om du har någonting att göra med de där kvaddade blommorna. Din näsa växer, precis som Pinocchio när han inte talar sanning. Vilket snällt erbjudande, Lille Matt. Tom skulle verkligen uppskatta om du hjälpte honom att plantera några nya blommor som ett sätt att be om ursäkt och som ett tack för ommålningen. Ha det så roligt, killar. Vi ses nästa gång.